Så Om jag vi kommer hoppar, på... sa du? Fan, hur öppnar man den där lilla minidagen? Det var så länge sedan. Home. Oh. Jag kan inte trycka om mitt ansikte bara. Oh no. Är det någonting ni har glömt bort nu som vi ska fräscha upp innan vi börjar på direkt? Jag är en, två eller tre. Vem är två? Men jag är du två. Två är Sam. Ja, just det. Fan, jag kan inte trycka. Du är då tre. Jag är fyra. Kan man ändra den där kontrollen? Kontrollen för vad? För minidagen, är det inne i Ace eller? Ace Equipment. Ja, ja det. Det ska den vara va? Där är den, ja. Fan, jag har inte ens den. Sen jag kommer antagligen komma ner på backen först. Jag kommer givetvis i vanlig ordning slänga ut en grön rök. Som jag brukar göra. Alltså, så samlas vi på den. På markören eller på din rök? Det är okej att landa inne i markören så att säga. Men ser du den gröna röken så ska du givetvis sikta på den då. För då har hela gruppen så här samlats redan och kan gå mot anfallsmomentet direkt liksom. Ja, right, perfekt. Jag siktar på att landa på dina axlar då. Nej, inte landa på varandra, för det gjorde vi förra gången. Kommer du ihåg det? Ja, kommer du ihåg det, Mjau? Båda bröt på ansiktet och dog. Jag mådde bra. Livsfarligt, för fan. Enda som jag som gjorde också. Ja. Det är klart du mådde bra. Det är jag som fick dig över mig. Hallå. It's okay. I don't mind. Är det toggle dagger? Ja, nej, där. Det är cycle handheld device. Ja, oh, okej. Okay. Nej, handheld device där. Du kan ju styra när du inte har... fallskärmen ute också, WASD, men styrningen går ju bättre när du har fällt ut den, som vi kom ihåg förra gången, right? Ja. Yeah. Får vi veta var vi hoppar ifrån förresten? Eller är det bara random? Vart vi hoppar ifrån? Ja, precis. För alltid om vi har en airdrop någonstans så ser vi liksom vart vi kommer ifrån. Det kommer få se här. Jag lägger en gul linje över dit, där ungefär, så vi kommer vara norr om military fielden. Alltså kommer du bara TP oss upp i himlen eller? Nej, vi ska springa till TP'en först. Jag har gjort en teleport där borta som kommer TP oss upp, rätt upp i luften. Kan man få en fallskärm också? Jo, vi ska springa och fixa den. Är, ni klar? Är du klar, Sivo, med din? Ja, det är. Ja, perfekt. Då sticker vi och hämtar en... parachuter. Nära bush. Nej, det är ändringar i reglerna. Vi ska inte använda fallskärm idag, så att ni ska klara er utan den. Får vi en sån här wingsuit då? Du har ju en så stor väska, det räcker väl det. Fäll ut den. Carry-on, vet du. Ja. Jag tänkte köra med ett skämt, men jag vet inte. Morgat, släng inte. Så ni vet, jag tänkte säga ett skämt, men... Jag glömde det. Nej, jag glömde inte det, men... släng inte av dig backpacken, utan lägg den på magen. Kom ihåg det. Gjorde du Ace? Ja. Det är då nästan en surrender där alltså. En fransman. Perfekt. Alla redo? Jag kommer börja, så blir det nästa Seros, sen blir det Mjau, sen får Sivo. Ja. Geronimo! Det är bara en sekund mellanrum, så att säga. Fast två mellan dig, ja. Fine, gör vad du vill. Är det inte du som ska hoppa sist egentligen? Jo, egentligen. Men okay. Jag vägrar. Go, go, go! Viktigaste människan först på backen. Bra. Jag hoppar. Ah, så gick jag in den där också då.
förtjänar dem, så gick jag in i Zeus när jag hoppade, så att allting är trasigt för mig nu, bara så ni vet. Jaha, skott! Jajamän, de ser oss. Jag tar väldigt mycket skott, au! Vaha? Redan nere men skadad. Jag har stått i mig. Ska du säga Thunder? Jaha. Rättan ettar på plats, alltså. Jag kommer. Är ni på tvåan? Nej, fyran. Kanal fyra. Fan. Det står ju Okej, då står du fel i game room då, eller? Det tror jag. Echo Alpha, jag är helt blind. Vi är golf alpha. Ja. Ja, taget. Det blir skitbra. Miao landar på vänster sidan utav det bruna huset. Check. Miao, är du nere? Miao? De kanske är så nere som man inte ens kan svara. Ja. Varför, vart är du? Det gick ju att höra. Vad säger du, Hanni? Vart är du? Typ till höger om den där rutan kanske. Till höger om rutan. Du är inne i stan alltså? I närheten av stan. Ja, jag tar med grabbarna. Vi kommer in i stan och hämtar dig. Vi sticker. Kvinna som inte har en aning om vad grid rep är för mig. Exakt. Jag ser det, men jag poppar en vit rök. Vit rök, inte skjuta två skott i backen, jag såg det precis. Get up! All right, vi tar höger om vita röken, så tar vi oss in i staden. Kom här ni! Nej, du behöver inte slänga av dig den där parachuten och sen swapa du. Du behöver inte den fallskärmen längre, vet du. Du går in på I och sen drar du ut det på ground. Sådär, nu går du in på Ace. Och sen, sådär, snyggt, perfekt. Nej, du springer. Vi fortsätter längs den här vägen. Tänker vi testa på att köra lite guerrilla tactics in i staden också, eftersom vi är så få. Hata när man är en gorilla. Jag är snart nere på rött på stämma. Vi är halv kilo här då. Känner igen den här staden? Jag med. Undrar varför? Långt här. Han kom back i garagen. Hur mycket FPS har du? Det är lugnt. Vad sa du, Mia? Hur mycket FPS har du? 40-50. Ja. 34-40. Krossa över gatan i så håller jag. Jag har 27. Ibland 4. Oj, har du något i bakgrunden som kanske körs? Se vad jag laddar om så att det har magasinet i en buss. No, he gonna kill them with kindness. Ja. Yeah. Oh! Vänstra sidan. Jag tar mig in i det här huset. Ja.
Jag har hängt på han. Aha. Yes. Oh, nej. Sivo. Yes. När de är redo så drar vi oss ut och öser vänstra sidan. Han är 25 meter på. Varför spräng? Duckar du. Jag fick en. Spräng ut. Jajamän, jag duckar. Får ni en kämpare. Vänstra sidan utav stora vägen. Jag och Sivo fortsätter längs stora vägen. Ni kan hålla. Uppfattat, så jag tar skott från folk från bensinmackarna. Jag läst i sådär så jag kan skjuta över. Tre ner, kämpare. Taget. Jag och Sivo fortsätter framåt. Fyra. Damn. Fan alltså. Riktig KSP-skytt. Jajamän. Gas station rensar, det är bara lik här. Ni kan komma ner. Sorry. Nej, det är vad jag vill att en KSP ska göra, så det är okej. Många dem? Två mördare. Tre mördare. Fyra mördare. Kommer du? Ja, vad tar du vägen? Nej, man har en utrymme. Oh, I'm fucking retarded. Lite grann. Jag sprang in genom huset. Baksidan. Right. Det var bara sex stycken här som en uppvärmning. Oh. Jag TP'ar tillbaka och så laddar vi av magasinen och sånt. Och sen tar vi nya ställen och hoppar ifrån då. Okej? Okay? Nej, med landningen. Jag var inte där 20 meter bort. 20. Nej. Där. Jo. Jag fick lov att landa tidigt, ja, annars skulle jag bli ihjälskjuten. Jag bara dök rätt ner, jag bara aj! Exit teleport, och sen group. Okej, ja, så. Joink. Perfekt, perfekt. Fot bakom chans. Alltså det enda dåliga är ju att alltså ni vill ju så gärna vara luftburet och hoppa sig fallskärm och sånt. Men i uppdrag och så, det blir alltid så det är så dåligt alltså för mig att ha er hoppa fallskärm. Det finns typ inget, jag tjänar aldrig på det. Nej. Så här, ni kommer inte ha några fordon, så ni kan inte röra er därifrån. Då måste ni så här, jag måste kalla in en helikopter. Och om jag känner uppdragsbyggarna rätt så finns det alltid luftvärnssystem. Ja, precis. Så egentligen så borde vi egentligen träna på att slå ut luftvärnsgrejer så att VL kan komma in. Ja, precis. Egentligen. Det skulle ju vara coolt. Så hoppa fallskärm ner vid luftvärnssystem och sen bara slå ut dem så snabbt som möjligt. Så ja. Ni kanske är omringade av fiender, men det är väl det ni ska vara. Ja. Då ni känner er hemma, som de säger i... Exakt. Vad är den där serien? Band of Brothers. Band of Brothers, ja. Han säger typ såhär, that's when we feel at home, eller vad han säger. Ja. We are supposed to be surrounded. Ja, exakt. Ja, den. Ja. Jo, där känner man igen. Jag tänker öka antalet krigare. Va? För att vi har en mördare i våran grupp idag. Massmördare. Jag vill ju bara ha lite revenge när de sköter med. Ja, exakt. Jag väl för två, de börjar. Det är rättvist, tycker jag. De sköt lite på mig. Så jag mördade hela deras grupp. Precis. Men vi sköt var det ungefär lika mycket bly, det var att jag träffade. Och du sköt lite större bly också. Ja, jo, men massan var ungefär likadan. Nej, de gjorde nog inte det, för de använde AKs de här, det är 762. Ja. Ah, rip.
Ja, men mina är svenska skjutningsäck. Exakt. Ja, ursäkta mig då. Det är lite krut i den. Mm. Det är lite mer fuktiga memes i dem. Mayonnaise. Fuktiga mayonnaise. Jag ville säga det först, men jag vet att jag hatar. Can't. Knugenium. Sådär, jag vet inte. Knugens metall. Vi kommer hoppa på samma... vad heter det? Ställe. Typ på samma ställe. Vi ska... vi gör så här. Här. Snygg dot. Sådär, så angriper du mot Geo Military där då. Har ni, ska se, nej, ni har inte fått några saker, hold on. Det är så bra, du och Musa är tillsammans då. Right, okej, okay. Två killar, färdigt. Så snackar vi lite kontakt med våran. Har kvar sin Acre när man går in i Sevs. Hör ni mig nu? Ja. Ja, jag sa att jag hatar när Acre hoppar ut för att man går in i Sevs. Jag avskyr. Mm, Sevs typ fryser upp en dator. Och sen om det är för många tillägg och för många spelare, då fryser den också Acre. Precis. Det är klent på skott, min bössa ser ut som ljus. Du behöver inga fler. Nu är du på lite högre höjder också, så ni vet. Vilken höjd vill du att vi ska öppna fallskärmen på då? Ja, det avgör ni helt själv, bara ni kommer in i zonen så att säga. Där ni är bekväma med helt enkelt. Så precis vid marken alltså. Ja, är du bekväm med det så fine. 300 meter. Ja. Jag lägger väldigt mycket tyngd i den enskilda soldatens egna tänkande. Survival instinct. Exakt, exakt. Ska se, ni ska få en liten... Det är en jobbig filosofi när halva grejer är självmordsplanering. Alla deprimerade. Alla bara, jag tänker inte dra. Ja. Vänta, oh du, kolla här. Nu har jag löst någonting. Vi gick och tar den här. Ska det vara lite CFI det här, det gäller sprängdeg och skit. Nu så. Åh jävlar, vilken whisper. Snabb jag vet. Jag behövde bara ett mag. Då sköter för lite, ajabaja. Alltså, nej. Ett mag på, om jag skjuter ett mag på något, då har jag skjutit mycket. Ja. Fast förra hoppen, då sköt jag ju slut på allt. Ja, det vart ju lite omringad där. Ja, Ninja tog alla skott för mig. Vilken jävla riddare. Ja. White Knight alltså. Han var typ mitt skydd. Jag bara såg hur han tog skott medan han låg där medvetslös. Ja, det är snyggt. Okej, har ni tittat vart vi ska landa? Vi skip drog ungefär, kommer vi börja. Så, med mina beräkningar så måste vi hoppa på ungefär. Så vi kommer hoppa typ väst i sektor. Är ni med? Jag måste kolla så att jag har allt. Good. Ettan hoppa.
Did somebody fuck up? Nej, jag bröt av min egna parachute. Man har ju två, vet du. Så jag hamnar för högt upp. Så jag kuttade den första och sen hoppar jag med min reserv igen. Etta på plats, kommer grönrök. Blev vit rök, hade tydligen ingen grön. Det ser ut som en gigantisk marshmallow här utifrån. Det är exakt det här. Ja, det var snyggt. Det var stiligt. Vad har vi grejer då, Kita? Rakt över, 700 meter. Jag har spottat två stycken. Höger sida, nedanför stora domen. Ja, ja. 1000 håller nacken. Åh gud, oj jäklar vad hon klantar sig med. Hä? Nej, jag tittade på Mjau när hon åkte ner och hon åkte fram och tillbaka hela tiden. Supersnyggt gumman, du är jätteduktig. Jag är. Hello. Hej. Tog en stund men, finally. Right, rakt över. Jag har spejat in två stycken så länge. Vi fortsätter här, höger sida, längs med buskarna. Kanske. Fortsätter vi upp så vi kommer upp på högra sidan utav allting, okej? Okay? Yeah. Kanske tre. Kanske tre, check. Då springer vi. I'm sorry. Hmm? Nothing. Håll oss dolda så länge som möjligt. Nu måste ha den här osynlighetskappan från Harry Potter. Just, alltså. Du är så kreativ, pojk. Just ej! Special forces. Vi är special forces. Nu har någon lagt upp höjd 80. Är det du, Sibo? Nice! I like that. Jag la ju upp den innan vi hoppar. Cool, cool, man, cool. I'm getting too fast to run. Vi ska stanna här uppe. Fast om det är fet, det är ju då du ska springa. Ja. Fortsätt dra på fläske. Nothing but diabetes. Sätt upp oss här och speja. Ser ytterligare en mellan de två barackerna. Minst tre där nu. Ser en mitt på gården också vid det stora staketet rakt i mitten av allt. Fem stycken.
Det är 500 meter dit. Tror att du kan blåsa av ett skott på han i mitten? Han vid staketet där borta. Kan du peka igen? Där. Ska prova, men det blir inte ett skott för jag vet inte hur vinden är. All right. Det är 516 meter dit. Okej, okay, jag provar. Ja. Oh. Där fick han. Bra jobbat. Vi springer med. Hon har lärt sig med tiden. God damn. Jag lärde mig efter en utbildning. Mhm. Som var väl behövd. Fast det är ju bättre nu än vad det var precis när du hade fått utbildningen. Yes. Det är det. Men det är efter utbildningen som jag förstår hur man använder mitt vapen. Ja. Yeah. Typ ett halvår in i armen. Ja. Jag minns dock inte vem som höll utbildningen. PRV. The main man i november Lima, va? Se, här har vi inte några... Okej, good. Är alla arrestade? Alltså? Tre barn. Check. Det kommer vi klara oss på. Vi ska springa 300 meter, så tar vi en vit rök också. Ja. Yeah. Jag och Seras kastar vänster om oss. Ni andra två kastar höger om oss när vi kommer i mitten utav alltihop. Ja. Perfekt, vi springer. Spring. Vars är rök nu? Go! Jag ska kasta en spring! Ah! Va? Lägger! Lägger! Okej, okay. Mycket bra. Man är typ alltid oskadd när man lägger sig. Plant. Du vet... Så det här är GA? Sivo, nu vet du exakt vad jag har att jobba med, GA. Fast en till rök. Det händer aldrig egentligen, det är bara när jag är. Jaha, okej. So yes, this is GA får jag. En människa som tappar allt, resten kan han. I hope we are discreet right now. Om du undrar så har jag många rök, det är därför. Jo, jag förstod det när du kastade 4 stycken så far. Jag kastade 5. 5 till och med. Jag kan inte ta upp några fler rök än en. Ta en linje på mig. Linje? Min höger, alla höger. Så det är right. To the left, to the... Sorry, fuck. Okej. Okay. Rakt på. KSB, sätt dig upp till höger om oss. Ta med dig Miao. Jag ser och fortsätter in här och tar Watchtower, okej? Okay? Ja. Perfekt, vi springer. Fyfan. Va? Har du vit rök? Ska se. Skärma av här på vänster. Nej, jag har ingen mer vit rök. Check. Jag springer upp. Ni kan inte se era skitta, hur rör du på? Grimston är nere. Jag tror Grimston är nere, kan inte säga att han sprang upp och det blev helt tyst. Jag är tillbaks nu. Jolo! Fick mig en liten smäll. Ja, men vi rör oss upp till Sandberg så kastar vi spränga över, okej?
Kanske spräng över så gör ni suppressive fire rätt in på alltihop. Ja, i huvudet fick jag två smällar. Jag håller på att fixa dem. Jag tar din bruskorg nu. Ah, thank you. Där ja, nu kom min underbara suppressive fire. Här tar jag morfin också. Är du skadad? Spräng ut! Nej. Ta sig in på taget. Jag har ju gäster som ska komma över och de håller på att bara skriva till mig konstant. Så jag... får ju inte, alltså... Får inte bara gå på toa eller nåt. Mitt ute. Han dör. Check. Ja, vi är nere på 4 stycken på höger. Vi tar sin på kampen. Har det taget. Ska vi se, mitten är klar också. Vänster sidan är de som behövs här bredvid. 5 stycken döda på höger. 5 döda höger taget. Jag och Siva håller kvar i här Watch Tower medan ni tar er långsamt men säkert upp till vänstra. Delen utav kamparna då. Ja, låt det. Jag stänger där så sätter jag mig här istället. Men vad skulle du vilja se då? Från Sierra Lima? Alltså, det jag skulle vilja se det var att Reed slutar. Han har ju redan gjort det så. Ja, så att I'm happy. Alltså, om vi säger så här, nu i söndags så fanns det ingenting jag inte tyckte om som det gjorde till exempel. Jag hade alltid ammunition till min grupp till exempel. Jag hade alltid, det skrev jag till och med i min debrief, att våran materiellförsörjning var bästa någonsin liksom. Mm. Vilket den aldrig är när Dudmajs spelar till exempel. Han är jätteseg med det. Sen var det, vi hade ett samarbete med Alfa och Brava hela tiden. Antagligen för att vi var samma pluton, men ändå. Mm. Nej, men jag gillar faktiskt söndagen. Jag hade skitroligt tack vare mycket av det du gjorde faktiskt. Så jag vet inte. Kanske att ni ska bli fler människor. Det skulle jag vilja säga. Så att... Jag väntar på att du ska komma tillbaka så han kan lägga upp tråden igen. Ja. Så rekryteringstråden. Mm. Eller bumpa den. Eller... Är du moderator för gruppinformationen i SL? Nej, det är du. Han är chef. Ja, okej. Han gör så han. Den nära väggen här. Kan vi kika? Ja, jag vill ha er vänstra sida, jag och Siva. Du borde ju be om att få lite behörigheter, tycker jag. Jag lägger lite så att jag har ju både jag och sen Stellis har ju utav fall jag är borta eller såna här saker. Eller utav fall jag är något och sånt. Ja, precis. Jo, sen är det lite jobbigt. Dude, han jobbar ju hela tiden. Mm. Han har inte det bästa jobbet för det heller. Nej. Så, när han jobbar, då är han borta. Det är så, han har inte en chans. Han är jätteborta då. Vårt gör det säkert, vi går in i huset här nu. Jag har tagit. Men jag ska få gå på mitt första chefsmöte nästa söndag. Har inte du fått vara med? Nej, jag har aldrig varit med på chefsmöte. Vilket jävla skit. Men jag är inte någon chef. Du är chef. Men alltså, jag är inte chef över Sierra Lima. Jo, jag tycker du är chef över Sierra Lima. Det är bara du som är med. Så att, perfekt.
Då ses vi i mitten. Det är bara du som är med, då är det du som är själv. Det är vad jag säger. Om det bara var så. Oj, var han springer. Jag ska TP dem. Sätta in... Sätta upp rekryteringstråden. Sen skulle jag ta bort Reed från medlemslistan. Ja. Bara för den borde ju uppdateras. Annars är det inget. Exakt. Och sen skulle jag fråga S1 om... Eller egentligen, nej, det är väl inte deras val. Vad är det för något? Men, nej, om det här plutonsjukvården. Vi har ju den platsen så. Det är absolut inte deras val. Nej, men då skulle jag ju sätta upp en typ annons att leta efter det. Ja. Bra, vi löste det där rätt fint faktiskt, tyckte jag. Bye. Vad sa du? Bye, I'm jumping. Vi ska slå mot Islamiska staten nu, tänkte jag. Vi ska... Jaha, något sämre. Exakt. Kan du sätta upp, vad heter det, svårigheten på människorna? Sure. Because Sirius is killing everybody. All right. Pratar du om... OP! Vi får nerfa Sirius istället. Sorry, jag får gå med så. Jag vet hur jag nerfar, vänta här nu. Jag kan tro för dem att de inte kan stå emot 7.62. Come on, man. Ge dem. Samma vapen. Allihopa. Om en ducka, för fan. Om en ducka. Räcker det om de blir dubbelt så bra? Ja. Okay. Ja, det... Säger det så. Oj, vänta, jag kanske måste skaffa fram här. Nej, det behöver du inte. Jag kör bara en sån här... Superman bara boom. Ja, exakt. När marken tittar upp så är det en så stor krater under mig. Tittar upp och jag är sjukvårdaren. Legenden säger att kratern fortfarande finns. I am the official medic. Det ska vara en trailer för plutons sjukvårdare. Ja, det måste det vara. Jag är sjukvårdaren. Det hade varit awesome, fy fan vad roligt det hade varit. Och sen, när man spelar på en söndag så sitter man ändå längst där bak och gör ingenting, rullar tummen. Exakt. Men, han är en hjälte. Da-da-da. Ja, men när du väl kommer till det så är han ju största hjälten. Verkligen. Jag så här extremt så här actionfylld trailer, vet du, så jag hoppar från C-130 så här, utan fallskärm och bara så här, explosioner jättemycket, så jag bara I am the medic, och så här, liksom in reality sitter man längst bak och bara, vad gör jag då? Vad är mitt liv typ? What is life? I approve. Där är den. Det tänker jag faktiskt vara så stygg, så jag tänker snor den är fin. Jag har redan tagit typ 3 stycken. What? Fucking drug addict. Who? Me? Fucking drug addict. Nej, själv så tycker jag om att sätta på packing bandages, men det är bara jag. Jag bara är epinefrin. Inga packing bandages, inga morfin. Bara epinefrin. Lite adrenalin. Dina bandage med består utav epinefrin autoinjector som du såhär tejpar fast i varandra. Och trycker på ett sår och bara, yeah, det funkar. Oj. Sådär, någonting kommer det bli nu. Kanske lite på kartan, det hjälper. Mm.
Men vart? Här. Ah, där, okej. Hotellet där är ni. Yes, oh, the Ghost Hotel. Spooky. Jajamän. Ett väldigt bra ställe att sibba, tycker jag. Se till så att ni har tillräckligt med saker nu. Nu är det faktiskt relativt mycket människor. Och de är dubbelt så bra också. Mm. Bara för att Miao har fuckat oss helt nu. Ja, alltså om vi dör nu, då är det enda som Miao spelar. Nej, det ser ut som att han skjuter folk. Ja, de blir ju arga på dig. Ja. Lägg av med det. Lägg ner! Lägg ner för fan! Jag ska titta om Samma kommer in bara så kan han hänga på också. Ja, han är inne. Perfect. Då ska jag TP han hit. Fan vet inte att vi är här, probably. Samma. Nej, okej, okay. Jag tror att de skulle gå. I tried. Oh, see y'all. Han disconnectar. Nej, jag TP han precis. No. TS. Där är han. Ja! Ja, han har ju... Nu joinar han igen. Ja. Yeah. Får vi se nu då. Okej, okay, vi kan hålla den här pausen till 15 minuter till. Alla du. Nej. Jag bara tänker på, jag skulle vilja springa upp dit och bara hoppa av och göra den där sjukvården grejen. Nej. Nej, alltså jag spelar in för YouTube, det är bara upp, vet du. Vi har allting redo. Jag kan kasta en grön rök så här, så kan det komma ut från den också. I am the medic, wow. I'm the medic. När du landar, då måste du göra en sån här, du ska göra en sån här invincible, och sen när jag landar, då ser timern en sån här mortar shell också, så det blir en sån här riktig krater. 152 millimeters. Mm-hmm. Får det bli. Man ska ju bara dra en smoke. Ja. Medan man hoppar, alltså, så här. Vi ska hålla igen, ja, precis. Ja, bara. I am the medic. Fucking medic. That's great. Disconnect. Vi kör ändå då. Han får komma in när han kommer in helt enkelt. Vi ska köra mot det här objektet en gång till sen. Alla är redo med sånt. Och jajamän. Perfekt. Ett en hoppar. Etta på plats. Grön rök ute. Klippa av era fallskärmar och kom ner lägre ner och sen veckla ut igen. Den är alltså här nära man, den är typ 50 meter. Ja, jag tänkte på den längst bort, ja, men
Whatever nu, ni är nära nu. Snyggt. En av oss åker norröver när vi inte ska göra det. Come back, åk sid. Där, perfekt, perfekt. I'm the fucking medic. Jasså, jävla snyggt, I love it. Kom ihåg älskling att du kan bara sväva till LZ, vet du, sen kan du bara åka långsamt ner, för när du inte trycker någonting så svävas du bara ner i. Du är jättehögt upp, Gunny. Klipp av din parachute och kom ner. Du klipper den genom att du håller på Windows-knappen. Sen öppnar du den på samma sätt som du gör först, så där snyggt, gumman. She's the medic! Before, det var egentligen hennes reserve shooter där. Ja, det hade varit great. Det är otroligt för tidigt, men det går bra. Mycket bra, gumman. Jag kan inte... Can I cut the purse again? Du har en grön rök som du kan sikta på. Men vet du, jag kan inte göra så här grejer om jag är i fordon. Eller typ okay, en parachute, okay. Så kan jag inte typ... Jag kan inte göra den här cut rope. Alltså jag kan komma till den, men den kan inte såhär... Complete the request eller vad man ska säga. Konstigt. Ja, oh, jättekonstigt. Men jag har ändrat det från Windows key, så... Mm. Det är på min. Du kan ta av det fan skärmen, Simon. Oj. Men den är ju så musig. I am the medic. Asså. Då har vi blivit som ett... Oh no, då har vi blivit skämt. Vad har du gjort, Simo? Du har gjort det... Oh no. En ny trend i GA har hänt. Ja. Oh no. Tack vare mig. Nu vet ni vad ni kommer... Nästa upp, då kommer jag make sure att ni... Hoppar på bara så att det blir en grej. We're the medics. GA har officiellt blivit platons sjukvårdens reklambyrå. Ja, det är perfekt. Fuckar upp det två gånger. Jag skriver väldigt fort. Hello. Hallå. Vi slåss mot IS. Okej. Vi har precis landat. Vi håller på att träna fallskärm med anfallsmål efteråt. Det här är den första gången det gick bra för allihopa. Så jag kommer sabbar nu då. Ja, nu kommer du att sabbar alltihop. Okej, vi är så här. Innan vi sticker ut. Ser du som jag och ni sätter uppe på vänstra flanken. Ja. Ni har fri eldgivning. Vi tre, vi sticker ut på höger. Vi ska försöka infiltrera. Du kommer vara på eran högra sida där nu, på två. Nej. Okej. Stora hotellet är på 150 grader. Vi fortsätter höger då. Borde kunna komma ner utan att vi sedan. Trisspar 1 sticker ner till lilla husen på högra sidan. När vi är nere så kan ni börja rycka er fram genom att springa höger flanken och ner till oss. Då blir det bra två. Höger flanken som ni gick ner alltså. Är det korrekt? Ja, men vi kan inte känna att ni får vara på position just nu heller. Checker in om. Ingenting på balkongerna längst bort. Håller ni mot småhusen så håller jag mot hotellet. Sure.
Targeten är på plats. Ja, två på ingen. Fortsätter här. Längst efter vägen. Okej. En på andra våningen, balkongen närmast oss, står en. En rakt på! Sen. Sätt upp er på min vänstra så gör vi en gemensamt eldöppnande. Vi kommer neutralisera en soldat om 10 sekunder. Oh, vi tar den. 1, 2, 3. Ah, jag kollar på någon helt annan. Springer. Vi har infanteri på sidan utav hotellet. Jag slängde in sprängmotorn. Han är död. Finns ytterligare på balkongen. Vit rök kommer. En till död. Spräng, spräng. Spräng kommer. Jamen. Det var bra. Ser du effektiviteten på han? Sådär. Får han en ny fas med oss, eller? Vi är precis ovanför er. På eran check. Check. Vi fortsätter inåt. Nej, vi kommer. Ta oss över höger sida. Jamen, perfekt. Säger ju ingenting. That's the point. Ja, exakt, that's the point. Jag går in. Ja, om du håller det här. Efter. Säkert. Det ligger en död på bakgången. Jag tänker att vi kommer ta oss in där. Vi kommer ta oss in på baksidan. Oh, jävlar. Var det bra? Jag vet inte vad som kommer från vänster sidan, sidodörren. Ah, han är nedkämpad, jag fick han. Hur gick det? Fan, har jag inget tourniquet? Ah, där var den. Han var inne på sidodörren där som du sa på bottenvåningen. Ja. Yeah. Oh. Bästa med att vara sjukvård är att man har elastic bandages. Mm. Ser du som jag vill ha in er i min byggnad här? Fantastiskt, kom. I wanted to shoot you in the face, just so you know. Jag ser en längst upp. Check. Yes, jag vill att ni lägger er ute här på lilla verandan. Yeah. Och håller höger sida utav allting. Så vi kan infiltrera den. Perfekt. Ettan, vi springer. Bak, här på mig. Vi är under en och tvåan. Nej. Right. Hoppa, här borde man inte kunna ta sig över. Nej, okej. Okay. Aj. Så nu. Nej, right, tvåan rör er. Mot oss. Ja, kom. Var det Sivo? Ja, du. Där uppe. Sivo, hänger du med? Han kommer. Perfekt. Ja, här nu. Perfekt. Här är vi.
Okej, okay, nita point. Vi ska in baksidan här. Okej. Okay. Jag håller rakt fram. Det är perfekt. Nej. Bryter den här sådana slags. Ja. Vart är Sivo? Han var ju bakom mig nyss. Sivo! Sitter fast i golvet såg jag. Ska kolla på kartan, du vet. Volta inte över den där. Det var konstigt. Okej, okay. Måste gå på trappan. Sitter och kollar kartan, du vet. Finns en trappa här, gå på den. Ja. Det finns en lekpark där. Så är det på kartan. Vänster, höger och vänster, en ner, en upp. Vi tar... Siv och Semmen, ni tar höger. Vi resten väntar på, då, på er här. Ja. Jag håller bakom. Det ser bra ut den här. Om vi hinner med en till efteråt, perfekt. Kan vi spana ryssar? Ja, vi hinner med en till. Perfekt, vi fortsätter. Ja, fortsätter. Fortsätter vänster. Rensa vänstra flanken först. Eller vänster vingen kan man säga. Ja, jag håller höger. Ja. Det är, alltså, man har glömt allting. Tvåan. Ni tar balkongerna, se till så att de är säkrare, sen fortsätter vi. Yes. Samma. Ja. Du kan fortsätta framför mig du. Se vad du håller bak va? Ja. Perfekt, då drar vi. Ut in i rummet. Ja. Precis bakom dig, ja. Jag håller hallen. Clear. Fortsätter. Jag bryter. Säkert. Balkongen är säkrade. Vi tar oss in okay. I sista rummet. Säkert. Ja. Håller. Taget. Välkommen ut. Ja, perfekt. Det är säkert där. Ja, tar vi dörr nästa. Dörrinsurgent här. Dörrinsurgent. Ja, alltså checkar vi igen. Perfekt, perfekt. Fortsätter vi. Nästa våning. Sivo. Ja. Är du på väg? Det är därför man inte vill ha mig i en grupp. Nej. Bara en våning, ja? En våning, check. Jajamän. Jag tror jag är bra i SL alltså. Utan? Check. Jag håller hall. Resten kan ta sig vidare. Ja, vi tar balkongen. Yes. Jag är som att säga combat ineffective. Ja. Sen tar du höger sida hallen så tar du... Jajamän. Jag bryr sig in här. Se vad du kan hänga med han du tror jag. Fortsätt hålla vänster. Han är okej. Först rummet klart. Check. Kom, checka upp till oss igen. Sista rummet. Taget. Jag är fortfarande ute i hallen. Så det är bara att komma ut sen för det är säkert där. Du tar det. Oj. Ta rummet till vänster. Ja. Perfekt. Receptionen tror jag. Ja. Mm. Jag håller över våningen den. Yes. Jag håller rakt över korridoren. Check. Jag håller trappor. Check. Är ni klara med rummet? Ja, vi är framme. Perfekt, då drar vi. Ja. Fortsätt över till högerflangsvinkeln, vingen. Hoppa, en ute. Siva nere, kasta rök. Så
Ser oss nere. Halv klar. Jag drar bak han. Jag drar tillbaks ser oss. Håll hallen Hanni. Höger om dig. Yes. Sådär. Jag stabiliserar han. Ja, kom igen. Nu så. Ser du så fyra skotthål i vänster ben. Jag fixar det. Vad är för start för Zero? Samma. Det går att kolla. Fitt. Den här jävla röken, vet du. Jag fixar Seros. Nej, skit i han. Vi måste fixa det här nu. Han är kämpad, vi ska se. En lever utav de två. Han på höger sida. Oh wow. Håller du med mig? Yes. Det vore bättre om det vore tvärtom. Why? Because I know I can fix them up and I can shoot. Jo då, du kan skjuta. Du är duktig. Om du ser att jag faller så har de kommit fram. Jag kan inte se någonting, vet du. Jag tittar ju bara på Sivos kropp nu. Släng rök på Seros. Inte en handgranat. Ta en rök. Jag har bara rök. Bra. May you rest in peace. Hello! Sen här nu. Perfect. Kan du hjälpa Miao att hålla runt omkring? Jajamän. Jag är snart klar med Siva, då går jag över till Sera sen. Han stod inne tydligen. Men han stod i röken så jag kunde inte skjuta förrän. Ja. Jag visste inte vart ni var. När jag drog in Siva och sen blev jag insta-killad bakifrån direkt. Ja, okej. Okay. Jag såg han stå i röken typ. Men jag vågade inte skjuta för jag tänkte bara, is it one of our guys or not? Ja. För jag tänkte, tänk om någon disconnectat fast inte disconnectat, typ, tabatur. Ja. Sådär. Come on, Zero. Han kommer hoppa igång snart. Kom över. Ska vi ta se oss. Jag har bara fieldressen kvar. Jag kan fixa. Nej då, det är löst. Jag fixar det. Okay. Jag kommer hoppa igång snart. Där har det bara en pain här nu. Så då är det bara att släng på en morfin här så kommer han hoppa. Tjupio, varsågod. Vad jävla gott var morfin. Jag drar bak Sivo. Can I do anything to help? Nej. Vi får hoppas på att han vaknar med hjälp av mina epis som jag gav han. Jag skadade i benen. Ja, fyra skotthål i benen. That's amazing. Jag måste ha skjutit mig igenom restriktions... Disken.
Det är mycket möjligt. Sådär. Vi lämnar Siva här. Vi kan inte göra så mycket mer än det där. Vi fortsätter. Ja. Vi tar höger sidan. Ta vänster hus, eller vänster rum. Ja. Ta stycken. Ja, vi har fått upp mig. Klart här. Headshot, Jesus. Kontakt. I got nedkämpa. Really spooked. Alltså jag svettas. Kontakt nedkämpar. Två nedkämpare. Jag är på sist, vi är på sista rummet nu. Kommer i hallen nu. Perfekt, vi kommer ut längst bort. Fortsätter vi upp i en våning. Passera mig. Snyggt. Sista våningen, dessutom. Ut i hallen. Fortsätt bryta ut nu. Kolla här. Perfekt. Vi är tredje våningen, höger sida. Healade du mig? Jag vet inte vad du pratar om. Jag sa fullt med färger. Säg inte att det var jag bara. Jag vet inte vad som hänt. Jag har inte gjort något. Fortsätt fram. Ja, fortsätt. Vänta, det är en av oss. Skämde skiten ur mig. Nej men alltså Grimson, jag var helt, alltså du, ja, du räddade mitt liv i sista sekund. Jag skulle precis dö. Oh. Så jag hade noll blod. Oh, så wow. Den här Epin skulle ändå inte göra, alltså. Nej, jag tryckte det som fan för att försöka. Nej, mitt hjärta dunkade så in i helvete, men jag hade ingen blod. Så. Damn. Så. Nej, men vilken predator det den AIN var. Verkligen. Genom röken och allt. Genom röken och sen sköt han hejvilt. Ja. Skjut på kongen. Taget. Jag håller hallway. Se vad jag fortsätter då. Oj, får jag hjälp dem? Nej. Spring mig. Jag håller. Ja. Nej, är här. Nej, vi ser vad. Alltid 2-2 har ni. Jävlar vad bra. Good job. Jag håller bakom. Jävlar, vad fan? Oj, helvete vad det där. Någon som skrek lite alla åt där. Vad händer? Ja, klart. Den person. Och sex knappar. Jag är väldigt galad, jag måste fixa mig. Jag hörde typ, alla! Ja, yeah, och någon jävla intelligens i sista rummet så skriker alla akbar, vet du. Uff. Uff. All right. Lägg något på sidan. Där fick han. Jag behöver. Nu laggar jag skit. Den där då. Han slänger på mig nu. Han dödsen innan. Det här stämmer. Ja, okej. Okay. Vilket litet as vi kommer på honom. Så, fuck you. Vänta, man kan inte komma. Jo, nu. Här. Fan. All right. Laggar du jättemycket? Laggar du jättemycket?
Det är ganska hårt faktiskt. Alltså internetlag, men jag tror att det är min. Jag tror det är servern eller något. För alla gör det. Jag tror jag måste dra om typ 20 minuter eller något sånt. Så. Right. Låt oss möta ryssar. Folk som har lagt ut grejer i Sofia, men det är ingen grupp som är i närheten utav den. Whatsoever. Okej. Okay. Vi tar... Ja, ni ska börja ny. Vi ska börja ny nu, ja. Vi har... Okej, okay. Men då tror jag hoppar ut nu då. Ja, absolut. Yes, det var kul att hoppa in. Ja. Men jag tror jag håller mig till SL. Det... It's been too long. Jag tror att det är bäst för alla. Okej, okay, ja. Jag tyckte du gjorde bra. Jag är nöjd. Ja. Tack för gästbesöket. Ja, absolut. Nu vet du hur GA fungerar då. Exakt. Du har sett den dåligaste sidan. Dåligaste, ha? Sämsta! Vi har de sju vännerna och Jerry. De sju vännerna? Vem är Jerry? Du. Och, sjuk- och sjukvården. Och sjukvården, ja. Och sjukvården, ja. I'm a medic, ja. I'm the fucking medic. Okej, vi ses. Perfect. Bye-bye. Jag vet varför servern laggar. Why? Hotel Alpha har lagt in, jag tror det är typ mellan 20 och 30 personer mot deras grupp. De skjuter som fan. Nu ber de. Kan du spana typ 10 000 mer? Nej, det är dumt. Det är elakt. Ja. Nu håller de på med grejer på sofa, kanske. Mm, men vi ska sticka härifrån. Vi är så att det är lugnt. Oh yes, här ska jag vara. Jag TP'ar tillbaks er till FOB Fallout, så repackar vi och sånt, så ska vi fortsätta. Kan man få en FOB givetvis? Ja, det kommer när jag har TP'a inne. Okej. Okay. Så. Okej. Okay, passa. Medic. Stannar så. Stannar så. Perfect. Det var nog säkert jag, eftersom jag hjälpte dig. Den sitter säkert i min... Packeru. Någon vet du som spelar For Honor förresten? Ja. Aktivt alltså. Är det någon som gör det? Ja, ja. Ja, men alltså förutom noobs. Det är att man ska spela Warlord och Rager för att de förlorar ett inne. För att han är dåligt på spel! Nej, det handlar väl inte om att det är dåligt på spel. Utan det handlar väl om att det är obalanserat och jävligt dåligt helt enkelt. Den enda rubbade karaktären är Shaman. Nu spelar man knappt. Ja, kan du lugna till det? Sådär. Det här, alltså, om vi klarar det här objektet så blir jag imponerad. Väldigt imponerad. Det här är designat för att få oss att fejla nu. Oj. Wow. What? Vad gör du? LZ kommer vara het. Vi kommer komma under beskjutning under tiden vi är där. Så att vi får försöka att hoppa och helt enkelt öppna fallskärmarna så sent som möjligt. Det blir svårt det här. Min puls är låg. Ja, men det gör nog ingenting.
Fast det är ganska mycket att jag inte... Att jag inte har färg. Det gör nog ingenting. Vad menar du? Jag är typ död. Det gör nog ingenting. Och så stannar jag på benen så jag är liksom död typ. Det gör ingenting. Ska vi vara i Sofia? Nej, det ska vi inte. Sydväst då. Det är inte Baltis. Jag ska lägga in TP:n bara. Då tar vi... Kan jag få en heal också? Det gör ingenting. Varför pratar du om? Jag trollar dig. Blod, då tänker jag fan inte hoppa ens. Det gör inget. Jag är inte skadad, men kan jag också bli healad? Det kommer ju svimma av i luften och kommer inte kunna dra ut här. Jag vet inte fan. Det hade väl varit väldigt ironiskt. Eller? Jag ser det igen, coolt. Sådär då. Vi kommer hoppa från Tafos. Bokstavligen på Tafos, den markören. Mm. Så att vi kommer komma högt ifrån. Så att vi kommer att... vi kommer att försöka glida så långt som möjligt helt enkelt. Det är väldigt lätt. Den här gången med hoppandet. För vi har hög höjd, kort distans att åka. Men folk kommer säga oss om vi är öppnade för tidigt nu, okej? Ja. Yes. Oh god. Är ni med? Vi kommer... ska vi se, det är ju sydväst som vi kommer röra oss till då. Ni med? Ja, det var. Japp. Perfekt. Ettan hoppar. Etta på backen. Oh, jag får skott. Fan. Tre på backen, tar skott. Bomb på backen. Kanske det är rök, men kanske det. Jag låg av simmad, höll på att dö, så jag fick sälsa. Ah! Jag ser kontakter inne i staden, 300 meter ut inne vid lekplatsen. Grön rök i byggnad, där är jag. Ja, kom. Ja, och sen gick det. Men har inga beviser alls, säger han. Teoretiskt.
men inte på. Det syns ju inte på bilderna i alla fall. Jag är uppe igen. Jag följer av din. Det är svårt det här. Vi tar det som att vi klarar hoppet. Miao bommar mig 1,5 kilometer. För att jag dog. Yeah. För, alltså, precis. Jag var nästan där. Men sen så dog jag och jag flög själv. Ut ingenstans. Dog i luften? Ja. Yeah. Mm. Jag svimmar av i luften. Fixa shit så drar vi. Vi ska rensa den här staden. Är det samma? Ja. Har du HE? 2 sekunder. Check. Jag vill att du drar en HE rakt över staden här. Det första du gör innan vi sticker. Jag vet att det finns kontakter på lekplatsen. Vilket är lite i mitten. Ja. Vänta. Nej, en HE 2 hit. Okej. Vi gör så att lägg den på 400 meter och sen drar han rakt över staden sen när jag säger till, okej? En kontakt vid muren 234 grader. Hör han då? Jag börjar styra då. Perfekt. Vi sticker ut så skjuter vi och så drar vi. 234 grader. Någonstans ungefär. Där. Fucking hell. Ficken. Jag inte vad skapen kommer från. Du byggnade... Tror jag ser en bredvid träd på... Ja, på 10. Kan ni ta er ut någon gång? Ta höger sida här, längs stora vägen. Blåsa bort den där. Ja, skott kommer. Klart bak. Då springer vi! Snyggt. Sådär, nu har vi låg träng i alla fall. Då är vi rätt säkra. Maga för trash. Yes. Då går vi. Ligger på backen. Han är kämpad. Aj. Skadad. Rakt framför. 176 grader. Jag lägger rök. Poppa rök du. Jag tar min morfin. Spring ut snett höger mot staket. Springer. Ja, ner kämpan. Nice. En till. Mellan husen. I'm dead. Mycket bra jobbat. Längst med här. Ja, från kassaspräng. Kassaspräng. Alla okej? Okay? Kassaspräng på vänster, spräng hit. Ja. Jag har ont i... Jag bryter här nu. Kassaspräng. Smal, vi låser tillbaka. En död. Check. Var väldigt, väldigt nära. Oh! En inne på det, det är klart. Jag skjuter HE. Spräng kommer också över. Jag har din höger. Kan vi ta oss fram? Håll den.
spräng. Nej, det var en rök. Nu kastar jag spräng. Husa, jag bryter. Yes. Finns en till där. Gå till HE. Där borde jag rensa lekplatsen för jag sköt på taket där. Husa. Gå in i hus, in i hus. En till död. Check, vi tar oss ut, jag tar höger. Ja. Jag får åka på mig. En död där. 57. 160 grader, snett vänster. Hade dem. Hoppa. En död i vägen. Hopp! Två död i vägen. Uff, jag är tillbaks. Kasta rök åt dig. Det är tre stycken till i vägen. På vägen, check. En död. Ja, då är det. Står där. All right, I'm back in action. Vi tar vänster sida då. Tre död. Check. Jag tar oss in. Men... jag är våning. Jag är våning, ja. Spring upp. Ah! Vänster sida soldat död. Nej, men. Sen mitt i en rakt framför. Behöver en spräng rakt framför våran byggnad här, tror jag. Spräng. Spräng ut. Uppe. Ja. Är jag med? Yes. Måste jag prata med en nu när det är farligt? Jag vet att alla är uppe hela tiden. Jag ser ingenting på vänster sida. Nej, bara en jag dödade honom. Fyra stycken lik på vägen, ja. Vadå? Där har vi en. Mellan huset, snett höger. I gränden. Ja. Jag tror jag fick han. Höger sida, höger sida. Höger, höger, ja. Sen maktar dig höger. Ja. Inte många skott på, men jag har snott mig. Oh, jag tar och repackar mina magasin, ja. Alla. Ungefär 200 skott kvar i korten. Oh my god. Ja. Börja med 500. Ja. Höger. Snett bakom oss. Ljudobservation. Jag vill bara säga till Lever. Bra. Framåt. På höger. Höger sida utav marknadsplatsbyggnaden. Kan inte... där. Ska vi säga. Man hörde hur jag blev träffad när det var hemskt. Jag är tillbaks.
jag också. Jag ser högen, vänta. Höger död. Nice. Nice. Tror jag, jag har för mig att jag ser ut som jag sköt den i huvudet. Nu är jag neutraliserad. Vi fortsätter längs stora vägen nu. Ja. Yeah. Oj, snett höger, snett höger. Han är kämpad. Fick han rätt i hjälmen. Han dog direkt. Bryter av in i gränden, höger sida. Yes. Ta sin svärm. Svärm. Vem på biblå? Nej, vi tar par 1 och 2 på olika sidor. Tvåan kan ta höger, okay. Så att jag tar vänster. Yes. Rakt på! Rakt på, check! Tog han, jag kan inte se. Du tog han, yes! Ja. Good job! Vänster, vänster, vänster! Jag fick han, fick han, fick han! Nice. Jag har samma, jag har samma. Ut på vägen! Men herregud vad tål då! Vägen död också. Fucking hell. Gå fram till huset här framme. Ja, taget. Oh my god, vad ont han har det i vänster arm. Jag fixar. Till död. Han har två sår kvar som jag löser. Ja. Jag håller stora vägen. Ett kvar. Så där, ta av tourniquet. Så ger han morfin så kommer han hoppa upp. Det är perfekt, mycket bra. Fortsätter. Är du då? Jajamän, vi är på din rygg nu. Oh. Oj, oj! Den sköt på Miao, rakt ner. Han är död, han är död. Miao är uppe? Ja, Miao är uppe. Nej. Jag drar en för förebyggande syfte. Fortsätter ner, rakt ner här då. Japp. Höger! Höger bakom oss, höger bakom. Tillbaks, tillbaks. Ja, vi ses också nu. Öppe, öppe. Vänster framåt. Jag kastar rök på vänster framåt. Skadade i torsen. Hur mår resten? Det mår bra. Ska vi arm? Jag banasherar mig då. Grinsund. Nu ska ner igen. Åh, oh, jävla ont han har. Hjälper till. Jag tar mage. Dra in energi dit, eller? Dra in energi. Ja. Det finns en... han är tillbaka, han är tillbaka. Han är uppe. Han är uppe. Jag tar... In i huset, tycker jag. Ja. Vi säkrar hus. Övervåning. Jag fixar ditt ena ben. Övervåning på den här byggnaden är klar, boys.
Ja. Du bara hoppa in om du behöver ju. Jag drog på med tourniquet på alla mina lammar för jag blöder i allt. Och bakom oss. På vägen, på vägen. Au! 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 Ser han inte? I'm fucking dead. Jag har ingenting kvar. Ta in i huset, ta in i huset nu! Kan inte röra mig, jag är helt död. Kasta rök på vänster. Jag springer mitt liv. Lägg svägen, lägg svägen. Han är död. Han är död. Spring in i huvudet. Ah. Ja. Oh. Jag har slut på rök och spräng. Jag fixar ben. Jag har slut på sjukvårdsgrejer. I'm gonna fix you. 100 skott kvar i korset. Ja. Oj, jag springer förbi här. Ja, där har hjälp till att fixa en grus. Jag fixar andra ben. Jag tänker hålla höger sida utav den här källan. Källfen, så. Håller vänster, ut på dörr. Kan ni ge mig en... Vilken arm fixar du just nu? Min arm är klar. Kan ni slänga en painkiller på mig direkt så att jag kan se vad jag skjuter på? Du har väl tourniquet på dig? Ja, men det gör ingenting en stund. Jag behöver se. Morfin. Jag drar om. Fick han inte. Har ingen morfin. Jag har morfin. Tror du? Jag lägger mina sjukvårdsgrejer i min rygg om någon behöver. Ja. Jag alltid har den i ryggen nu. Nu är vi klar, tror jag. Jag har snott alla dina tourniquet. Ja? Ja, nu. All right. Vi fortsätter in snett höger på 250 grader. Försöker ta oss in i gränden där. Ta de stora husen. Okej. Okay. Då borde vi kunna sätta upp ett 360 försvar. Där. Den här gazebon i mitten, ska vi ta vänster eller höger på den? Alltså ska vi springa där? Vänstra sidan tar vi. Springer rakt över. Okej. Okay. Är du med? Ja. Vakta vänster, jag tror vi fortfarande är där. Ser ingen. Jag tar sjukvårdsgrejer. Helvete. Au, jag har inte varit på. Dör som fan. Han är kämpad. Skala ditt torso. Ja, vi får kuta bara. Spring allt vi kan. Spring allt vi kan. Springer. Död här. Ja, jag bryter in. Bryter efter. Klart här, klart här. Då går jag upp. Har du fixat din torso, Seros? Ja, jag ska komma in och göra det. Ja. Perfekt. Fixa mig själv. Ta mig upp. Det tror jag är klart. Ja. Bra. Ut på balkong. Ja. Vänster, vänster! Oh, hejdå! Det är där! Fuck mig. Precis utanför, låter det som. Jag drar in han. Ser han, han ligger ner på vänster sida. Jajamän. Han är död. Så. Sen vet jag vad som är skadad. Nej, han är inte död. Fan. Nej,
Jag fick smaka det, precis. Nu är han död. Hur går det, Sebbe? Det är för duga, så. Det är, för... är du fortfarande skadad? Lite i armen. Någon som har plåster? Jag fixar. Vad fan? Ja, där var han. Bam! Ja, det är en direkt över här också. Ja. Jag lät det som i alla fall. Tänker ta hans sjukvårdsmaterial. Yes, jag håller. Och hans handgranat och slänga över på dem. Fuck you. Fortsätter vi. Yes. Vi bryter igenom det här huset. Jag håller utanför. Ja, och Sämre kan väl hjälpa. Är Sämre fortfarande med? Ja, han är med. Ja, jag har inte sett dig på länge, jag har inte hört dig. Jag går upp. Oj! Utanför. 220 grader. Se hur borde kunna. Ja, bra jobbat. Ja, nice. Ja, där var han, jag ser han nu. Vi håller det här huset en liten stund. Nej, det är 7 minuter kvar ungefär. Jag har lagt in full medics på er. Och så har jag gjort så att fienden kommer att försöka ta det här huset nu. Oh, lovely. Som en trevlig avslutning bara. Du är skadad. Yes, I know. Vänta nere, nej. Ja. Mot väst. Jag har ingen bandage. Fickan. Skadad. Är någon som har bandage åt Miao? Jag har fem bandage i min rygga. Ja. Nu håller jag fönstret så. Jag överlever i 7 minuter. Akta dig, så kan jag komma. Jag kan ge dig det jag har hittat. Hitta fingrarna här. Jag kan se Lars där. Fucking hell, han poppar upp sig en halv meter från. Varsågod, Mia. Ta det, Tönneken, bara. Är du skadad? Ja. Jag fixar dig. Hoppa. Du är stövers. Bakom. Han öppnar dörren, den jävla. Skit i mig. Håll ut där, håll. Jag kommer upp på din sida. Det är din arm som är trasig nu bara. Laddar! Ja! Bra, jag släng. Stäng den där igen. Ja.
Jag har typ 2 skott kvar, jag måste nog ta hans bössa. Ta hans bössa, gör det. Ge mig ditt ammo. Snyggt, ja, wow. En till, en till. Double kill. Lägger på panikera bara. Utanför, utanför. Jag håller. 2 stycken, oh. Fuck. James är nere. Jag kan inte hjälpa dig där du ligger, åh nej. Jag är tillbaks, jag är tillbaks. Ja, bra. Det är precis utanför dörren till vänster. Ja. Yeah. Ska se om jag kan slänga en handgranat. Där, den kom ut. Det där borde ha fått dö på en. 2 stycken, vänster sida mot bort. Taget, jag kommer! Precis här. Ser de inte. En är död bara. Ja, jag fick en utav dem i sådana fall. Ja, om man får på vår vänster sida utav huset i sådana fall. Checker vi nu. Öster. En till död. Jag plockar ammo från den här snubben. Har mer ammo nu. Höger sida på hus. Söderut. I am hurting pretty badly. Men löser det nu. SM är kvar. Precis utanför, han är död. SM, är du kvar? SM är kämpa, jajamän. Ja, perfekt, perfekt, perfekt. Kämpen utanför huset. Magan. Japp, taget. Mot väst. Så ramo från en till soldat här. Radar. Ja, jag har lite. Ja. Håll ut i 2 minuter till så har vi vunnit. Hopp! Dörr öppen? Då är jag, då är jag, då är jag. Jajamän. Ta mig upp. Har du en tunnike eller? Ja det är. Ja tack. Snor den. Ska du ha en? Ja. Bra. Bankett. Sådär. Jag har ingen morfin på mig själv. Jag får väga dö för att jag är på ett strobe-light i min hjärta. Ja. En nedkämpa, fick han i nacken. Det verkar rätt lugnt. Säger det. Oh. Vänster ja. Där vann vi! Stora. Där vann vi! Klockan är 21 nu och vi lever fortfarande. Vi kan hoppa ut till CCTS. Oj! Ser du, sprängde sig själv.